smyga in när man är klar. Jättefint att det är små diskussioner som pågår efteråt. Nu går vi vidare med lite poesi och Jasmin Ismail Noor. Välkommen på scen. Jag tänker att vi kanske börjar med att
visa det klippet. Och det jag tyckte var bättre att berätta att när jag väl började med spoken word, det var det som inspirerade mig. Jag lyssnade väldigt mycket på, det finns något på YouTube som heter Deaf Poetry. Så jag inspireras väldigt mycket av de här poeterna. Bara att höra exempelvis den här rytmen är väldigt mäktig i och med att hans känslor, de är så starka. Och Amir Suleiman är bland de främsta poeterna som jag verkligen ser upp till. Så jag tänkte att vi kan få ett smakprov så att ni då får ett hum om vad jag kommer stå och prata med. I am not angry, I am anger. I am not dangerous, I am danger. I am a vulnerable stress, idiotic relentless. I'm a breath of vengeance, I'm a death sentence. I'm forsaken repentance to the beast and his henchmen, armed forces and policemen that survive over oil and prisons of today. Cup running over with lost souls that wear oversized caps like blind phones, shiny necklaces like lassos, dragging them into black holes. And I may have to holler at Fidel Castro to get my other brothers out of Guantanamo. And the innocence on death row is probably in the same portion as the criminals in black homes. That smack downs, that crack domes, that smack downs, that smash homes. Justice is somewhere between reading sad poems and 40 ounces of gasoline crashing through windows. In between plans and action. In between writing 90 letters to congressmen and clapping the captain. In between raising legal defense funds and put a gun on the bailiff and taking the judge captive. In between prayer and fasting, between burning and blasting. Freedom is between the mind and the soul, between the lock and the load, between the zeal of the young and the patience of the old. Freedom is between the finger and the trigger. It is between the page and the pen. It is between the grenade and the pen. Between righteous anger keeping one in the chamber. So what can it do when it cap with a heart like Turner, a mind like Douglas, a mouth like Malcolm, and a voice like Chris? That is why I am not dangerous, I am danger. I am not angry, I am anger. I am a vulnerable stress, idiotic relentless. I'm a death sentence, the beast in his henchmen. Politicians and big businessmen. I'm a teenage Palestinian, opening fire at an Israeli checkpoint, point blank, checkmate, now what? I'm a rape victim with a gun cocked to his cock, cock, bang, bang, cock, now what? I am Sitting Bull with Colonel Custer's scalp in my hands. I am Sin K with a slave trading blood on my hands. I am Jonathan Jackson hitting a gun to my man. I am David with a slingshot and a rock. And if David lived today, he'd have a Molotov cocktail and a clock. So down with the lie, I say down with the lie. But we must learn, no right, we must kick. Bite, yell, scream, we must pray, fast, live, dream, fight, kill, and die free. Yes. Så som sagt, Amir Suleiman, du kan vara så vackert. Amir Suleiman är som sagt bland mina inspirationskällor, verkligen. Som ni hörde, alltså känslorna är så pass starka verkligen när man väl framför sina dikter. Och här i Sverige, alltså spoken word-scenen har inte varit så himla stor, i Malmö i alla fall. Var det i höstas, då var det ganska alltså, relativt nytt att man faktiskt stod och framförde sina dikter. Om man jämför med Stockholm och Göteborg så är de betydligt mer så här aktiva och sånt. Men jag har som sagt alltid inspirerats av Deaf Poetry Band, Amir Suleiman. I den här dikten jag kommer köra nu. Den är också väldigt känslofylld, eller för mig i alla fall. Den här dikten skrev jag i samband med, alltså man har en massa erfarenhet som man ständigt bär på. Och genom att bara skriva av sig, det är väldigt befriande på något sätt. Så ni får ta och lyssna på vad jag säger. Och den går till så här. Ni har en arg svart muslimsk kvinna framför er. En arg svart muslimsk kvinna som är otroligt trött på hur jag dagligen blir bemött. För jag är trött på att jag knappt kan gå ner för gatan utan att träffa på människor som spottar och svär. Och som provoceras av betygstycken. Och som gärna skriker att sådana som jag inte borde vara kvar här. Jag är trött på att behöva tänka på att knyta slöjan hårdare än vanligt. För att undvika att den blir avdragen. Och jag är trött på att behöva tänka på att undvika vissa platser för att slippa bli slagen.
Jag är trött på att jag alltid måste skriva om mitt CV på nytt bara för att jag efter varje jobbansökan nekas och sållas bort. För att jag råkar avvika från normen och inte tillhör deras sort. Jag är trött på att jag dagligen måste kämpa för något som är så självklart som mina grundläggande rättigheter. Och som kränks av ingen annan våra statliga myndigheter. Och att jag dagligen måste tacklas med den strukturella rasismen som verkar i alla våra institutioner. Och rasismen som upprätthålls av vita människor som sitter på privilegierade positioner. Jag är trött på att de ständigt betraktar oss som problemet. När det själva verket är fel på det rasistiska systemet. Det rasistiska systemet som påstår att vi alla är lika. Samtidigt som systemet enbart gynnar de vita. Ändå påstår att vi alla är lika. Lika inför lagen. Snälla säger till systern där borta som anmält alla hatbrott och hon blivit slagen. Anmälningar som läggs ner, hur hennes ord aldrig tas på allvar trots bevis efter bevis och vittnen som ser. Lika inför lagen. Snälla säger till en ensamstående hojo. Vad är hojo till din mamma? Snälla säger till en ensamstående hojo som tvingas jobba från 7 till 5 för att kunna tjäna pengar som kan räcka till mat och hyra som kan räcka till pengar till hyra så familjen inte blir dragt från deras hem. Och alla andra ensamstående mammor som tvingas jobba dubbla pass och nattskift för att kunna tjäna pengar som kan räcka till mat för dagen, så lika inför lagen. Är trött på att höra deras lögner om att de ständigt och se att de ständigt förespråkar demokrati när de i praktiken enbart visar ren hyckleri. Och är trött på att behöva se deras rasistiska retorik som bidrar till hatet mot oss muslimer normaliserat. Kolla bara på hatbrottsstatistiken. Hur många beslöjade muslimska kvinnor som på öppna gatan trakasseras. Och hur asylboenden, moskéer och muslimska friskolor bränns ner och vandaliseras. Så jag vill att vi tar och lyssnar på min frustration. För min frustration är reaktion mot deras exkludering. Min frustration är en reaktion mot deras stigmatisering. Min frustration är en reaktion mot deras rasistiska nyhetsrapportering. Och min frustration är en reaktion mot deras diskriminering. Så jag är alldeles så trött och frustrerad när jag på grund av min religion, min hudfärg, mitt kön och efternamn blir diskriminerad. Så ta och lyssna på mina känslor, för det är en reaktion på hur jag blir bemött. Så nu förstår ni varför jag är en arg, svart, muslimsk kvinna och varför jag är så otroligt trött. Tack så mycket, det var det. Byggt på och det är också väldigt befriande som sagt att verkligen skriva av sig på det sättet och den här dikten skrev jag i samband med alltså som sagt jag är ju en svart muslimsk kvinna, jag är utsatt för alla typer av förtryck och alla typer av rasism som existerar i vårt samhälle så man utsätts för saker dagligen, det är vardag att gå ut på stan och bli trakasserad av rasister, det är en vardag att bli diskriminerad på arbetsmarknaden. Det är vår vardag liksom. Och när jag väl... och jag säger återkommande i den här dikten att jag är frustrerad. Men tyvärr är det tabubelagt i vårt samhälle att vara arg. Speciellt ifall man är svart kvinna. Det är omöjligt. För då kastas man in den här boxen angry black woman, den här stereotypen. Och något jag har lärt mig i tiden är att man inte ska skämmas över sina känslor. Man ska inte skämmas om att man faktiskt är arg. Jag har aldrig rätt att vara förbannad. Jag har aldrig rätt att vara frustrerad. När jag dagligen utsätts för de här orättvisorna. Och något jag har lärt mig tidigare också, jag inspireras väldigt mycket av Malcolm X. Och det han har lärt mig är att ens ilska, den är befogad. Och det är när man väl är arg, det är då man lyckas åstadkomma förändringar i samhället. Och det var lite det jag gjorde, för mig det var verkligen droppen. Jag har anmält flera hatbrott. Och varje hatbrott läggs ner. Gång på gång, trots att man har haft flera bevis efter bevis, man har haft vittnen på plats. Men de läggs ner för att det här systemet gynnar inte oss helt enkelt. Det är ett rasistiskt system och rättsväsendet är kaos, minst sagt. Så att, för mig var det verkligen droppen när jag hade så tydliga bevis men ändå så bad de att lägga ner mitt fall. Så att, det var den här ilskan som i mig som väcktes till liksom. Och vad då jag skrev den här dikten. Och den här dikten framförde jag också under
förenade förortens deltävling. Och gick vidare där, så det, jag gjorde det mitt helt enkelt. Men som sagt, jag lyfte upp mina egna erfarenheter, inte bara mina egna erfarenheter, men, utan även mina medsystrars erfarenheter. Så för mig är det verkligen revolutionärt att kunna stå på en scen och berätta om de här grejerna. För oftast som muslimsk kvinna så är folk väldigt snabba med att tala för oss, men inte med oss. De låter aldrig oss föra vår egen talan. Så att jag tycker det är otroligt viktigt faktiskt att man alltså, berätta sin egen berättelse på sina egna premisser, jag tänker. Ja, så att jag tänkte gå in på också, jag skriver bland annat också om texter, som sagt texter som speglar vår samtid. För idag, vi har väldigt mycket, vi har än idag spår av kolonialism och rasism och så vidare. Och det märker man genom att bara kolla på hur vi betraktar oss själva, hur vi ser oss själva. För vi, nu tar jag utifrån mig själv till exempel, vi är ett koloniserat folk. Vi har än idag väldigt mycket spår av rasism och eller kolonialism. Och det vi gör tyvärr är att vi internaliserar väldigt mycket rasistiska föreställningar. Jag tänkte gå in på nästa dikt. Det var nästa dikt. Den här den heter Mindervärdeskomplex. Det handlar väldigt mycket om det här självhatet. Och när jag talar om självhat, det här självhatet det är inte en själv som har liksom skapat det, utan det kommer från kolonialismen helt enkelt. Malcolm X han säger bland annat, han frågar liksom, vem har lärt dig att hata dig själv? Vem har lärt dig att hata färgen på ditt skinn? Vem har lärt dig att hata strukturen på din näsa och färgen på, strukturen på ditt hår? Liksom? Så att det här är saker som man sen måste fråga sig själv. Hur som helst, jag tänkte köra den här dikten då. Eller ett stycke, snarare ett, några stycken från den. Den går till så här. Mina tankar är mitt fängelse, för jag fängslar av mina tankar. Mina tankar är förslavade, för jag förslavar mina tankar. Så jag försöker slita mig loss på mina tankars bojor och kedjor och göra mitt sinne fri. Men mina tankar är förslavade och fängslade och jag är fast i ett mentalt slaveri. För jag lever i en värld som är präglad av en vit hegemoni som upprätthåller en vithetsnorm. En vithetsnorm som får mig att hata min egen självbild, min hud och min näsas form. En vithetsnorm som får mig till och med att vilja gå till den graden, att vilja bleka min hud för att kunna se ut som dem. Precis som han Malcolm X sa, så lider många av oss ett mindervärdeskomplex. Ett mindervärdeskomplex som får en att känna ett självförakt. För redan i barnsben så lär man sig att white is right och man lär sig att håret inte ska vara mörkt och krulligt, det ska vara ljust och rakt. Näsan ska inte vara stor och krokig, den ska vara liten och smal. Och samhället lär oss att ändra på våra drag för att passa in i deras ideal. Så därför gör vi allt för att kunna passa in. För man hatar konstruktionen av sig själv och färgen på sitt skinn. Precis som jag gjorde när jag var 7 år och bönade och bad om att kunna bli vit så jag kunde passa in i de privilegierades elit. Och när jag var runt 8 år och bönade och bad eller kom gråtandes hem varje dag för att jag ville kunna passa in så jag bytte namn från Zeynab till Jasmin. För jag hatade att jag avvek från normen. Och skämdes av mig själv och mitt namn som kom från min din. För jag lever i en värld som krossar min self-esteem. En värld som är präglad av en vit hegemoni. En vit hegemoni som upprätthåller vithetsnorm, så vi alltid kan se ut som dem och tala till oss som dem. För man ska helst inte märka av att vi har en annorlunda sociolekt. Ni vet en sån där så kallad fördialekt. Så vi anpassar sättet vi talar på för att de lättare ska kunna förstå. Vi pratar lite finare och använder ett akademiskt språk. Och anammar de vitas jargong. För man ska inte märka av att vi kommer från ortens betong. Och man ska helst inte märka av att vi kommer från... Och man ska helst inte märka av att vi är som alla andra. Så vad gör vi? Vi tar avstånd från varandra. För man vill inte associeras med de som stämplas som radikala islamister, extremister, jihadister, terrorister och fundamentalister. Det var några stycken på den vikten. Det är ett återkommande tema i mina texter, i och med att jag själv har erfarenhet kring det.
för att det är just internaliserat. Man har fortfarande folk som man har internaliserat den här rasismen. Någon kanske har komplex av sin näsa, någon annan har komplex av sitt hår, någon annan på något hotell kanske har komplex av sin hudfärg. Varför? Jo, för vi lever i ett samhälle som ändå upprätthåller en vithet, så man ska se ut på ett visst sätt, man ska passa in i den boxen liksom. Om man avviker, så då är det kanske inte så konstigt att man faktiskt lider av det här självhatet. Så därför tyvärr, när det kommer till exempelvis, jag nämnde till exempel Anna, när jag var 7 år, så började jag bara få bli vit. Vissa kanske skrattar åt det, men tänk som 7-åring faktiskt behöva känna en sån grej, alltså det är fruktansvärt. Men det är tyvärr det samhället vi lever i idag. Avviker man så vill man givetvis se ut, passa in i normen. Och i våra händer till exempel så är det väldigt vanligt med blekningsmedel. Och vissa kanske typ ser ner på de här människorna som använder sådana typer av medel. Men låt oss vara ärliga med varandra liksom. För att det är ett problem. Det är inte de personer som använder fel namn vi ska blama, utan det här samhället vi lever i, det är personer som upprätthåller den här normen som vi snarare borde kritisera. Så att självhat, det kan se ut på olika sätt. Men det kopplas som sagt oftast till hatet, till ens drag, kroppsdrag och så vidare. Till exempel som sagt stor näsa, hudfärg, och så vidare och så vidare. Men det kan också komma till uttryck på olika sätt. Så det jag tänkte komma in på då är, Daniel var inne på bland annat det här med skjutningarna och sådana grejer. Och jag tänkte på liknande spår. Innan jag dess vill jag säga att alltså, inom sociologin så är det väldigt värdefullt att man påverkas av sin omgivning. Det är ett faktum. Så det man ständigt får höra sätter sina spår, eventually. Precis som att man internaliserar rasismen så internaliserar man förtrycket också. Och det är sådana saker som påverkar vårt psyke. I och med att man ständigt får höra, jag till exempel när jag var liten fick jag alltid höra vit är vacker, mölla och så vidare. Unga grabbar till exempel får alltid höra att de är våldsamma, de är aggressiva. Så då är det kanske inte så konstigt att de till slut börjar betrakta sig själva på det sättet. De internaliserar det, som sagt. Jag skrev en dikt i samband med det. Den här dikten skrev jag runt, vad kan det ha varit? I november någon gång då en familj med ett son blev skjuten i Malmö. Och den här dikten är som ett brev till min lillebror. Eller egentligen till alla unga grabbar helt enkelt. Och jag kan förklara lite sen bakgrunden till det och så. Vi kan ta och lyssna. Så jag kommer inte framföra utan att jag får lyssna på istället. Min älskade lillebror, ser du mammorna i vårt kvarter, vars tårar som bara faller ner och ner? Ser du hur de dagligen bara bönar och ber om att gatuvåldet ska upphöra, för att de är trötta på det som sker? För det är för många unga själar som liten domino och fett faller, samtidigt som andra skakar galler. Vi hör mammorna ställa bön faller. Vi hör skotten ekar mellan betongens väggar. Och ser du väggarna och asfalten färgas som blod. Ser du mammornas tårar nu får kärnor som Nilens blod. Mammor vars barn som dog för att de köpte släcka törsen, mätta hungern genom att jaga flod. Så hela orten sörjer och blöder för alla de som för tidigt fick smaka på döden. Orsaken var att de tacklades med fattigdomen och köpte stilla hungersnöden. Det är allt för många unga som försöker hitta en väg ut. Ensamma mammor som dag in och dag ut ber till Gud om att det här spelet ska nå sitt slut. Vi fortsätter höra kulorna smattra och ljudet av klick, klick, klapp för att de spelar mattans schack. Den ena blick, ett misstag, drog fel speldrag, så det slutade med att de sa schackmatt och tog en sista andetag. Så spelet blev avgjort och ännu en person tvingas lämna för fort. Ännu en person som nu av sin familj och vänner tvingas bli begraven för att den och den inte la med sitt barn.
offret lämnar bakom sig familjer som nu lever i sorg och misär, familjer och vänner som nu slits isär. Vi bär ständigt från bortgångna, som idag inte längre finns kvar här. Så till dig, lille bror, jag får dra lärdom från alla unga som för tidigt gått bort, låt dem till livet smitt något. Alla unga med ouppfyllda drömmar som inte uppnåtts. Drömmar som krossas för någon avlossat skott efter skott, så låt det vara en vecka trottan om att livet är för kort. För det är allt för många unga som för tidigt dör. De dör för att de hålls segregerade och fängslade för att samhället sviker och lämnar dem utanför. De drabbas av social utsatthet, general uppgivenhet, maktlöshet, hopplöshet, ensamhet, drabbas av rasism och arbetslöshet. Så vi älskar din lille bror. Det är tufft för oss, tror ni, jag vet. Det är tufft att behöva växa undan socioekonomiska utsatta områden och att behöva välja mellan drivna som slattar på gården eller fastna inne på korken. Så vissa vänner springer ifatt båden ute på närmaste fotbollsplan medan andra springer iväg från polisens barn. Om vi ändå bara var lika privilegierade som de från innerstan så hade våra föräldrar aldrig behövt begrava sina egna barn. Men barnen som mördas blir bara stiffrade i deras statistik. Inget görs om saker, istället pekar på förorten som du vore en förortsproblematik. Så min älskade lille bror, när du är stor nog kommer du inse att det kommer vara svårt. Du kommer märka av att sådana som dig alltid måste kämpa extra hårt. Du kommer inse att vägen inte kommer vara lätt, för du måste alltid kriga dig fram. Men ta aldrig vägen så får du att tjäna pengar på haram. Du är inte dömd för att väckna till en brand och hassla med grann bara för att du ser ut som du gör och kommer från en jordklubb grann. Så dra lärdomar från alla unga själar som för tidigt försvann. Så min älskade lille bror, tappa inte tron. För jag vet att du har ambition och det är en enkel ekvation att förstå. Att det enda som hindrar dig från att komma någon vart är samhällets murar och desegregation. Min älskade lille bror. Jag tycker det är oerhört viktigt att man faktiskt sänder ut det här budskapet till unga grabbar framförallt för att verkligen se till dem att det är inte fel på dem. Det är inte de själva som satt i den här sitsen. För det är som sagt den sociala utsattheten, arbetslösheten, segregationen, utanförskapet, maktlösheten och så vidare som orsakar de här grejerna. Det är faktorer faktiskt vi måste lyfta fram. Givetvis finns det alltid individansvar. Men jag är så himla trött egentligen på politiker som ständigt ska hålla på och prata om att de vill åtgärda problemet. För när man säger åtgärda problemet så syftar de på ungdomar som att det är fel på ungdomarna. När det egentligen är som sagt den sociala utsattheten som har satt grund i det vi ser idag. Man tänker själva, när man ständigt matas in med den bilden att eller när man som ung grabb till exempel från ett miljonprogram kastas in i ett miljonprogram som man får ett djur. Och inte nog med det, när ens livsmöjligheter begränsas. När man utsätts för rasism och arbetslöshet dagligen. När man utsätts för ett utanförskap. Så då är det inte så konstigt, så himla konstigt att man egentligen lider, till slut börjar lida av ett mindre världskomplex. Att man inser att man faktiskt inte är värdig nog att få det där jobbet. Att man inte är värdig nog att få det bättre ställt i samhället. Så som sagt, de här grejerna är otroligt farliga för det leder till att folk börjar internalisera och börjar betrakta sig själva på det sättet. Och sådana grejer, för det är psykiskt våld som sker dagligen mot framförallt unga grabbare. Och det här psykiska våldet kan ta till sig uttryck genom ett fysiskt våld, det vill säga genom skjutningar. Så det finns ett tydligt orsakssamband som man måste uppmärksamma. Därför gillar jag Frans Fanon otroligt mycket. Om ni inte har läst hans bok Jordens fördömda, läs den. För han nämner bland annat, i den boken nämner han bland annat hur folket i Algeriet, när de var koloniserade och så, hur de reagerade mot förtrycket. Han nämner det som tidigare till exempel, att det koloniserade folket, jag har hur de reagerade mot förtrycket. Att man till slut börjar internalisera liksom all den skit man får från kolonisatörerna. Sen till slut börjar utöva våld mot varandra. Jag vet att den här situationen vi ser idag, den är väldigt, man kan inte förenkla det, absolut inte. Men det jag nämnde, det var liksom
en bråkdel av situationen. Liksom. För man blir eller agerar på det sätt som folk förväntar sig att man ska agera. Om unga grabbar redan från barnsben får lära sig att de är aggressiva, att de är våldsamma, så kommer de till slut börja anamma de här egenskaperna. De kommer till slut börja agera på det sättet. Det är ett faktum. Låttexter, TV, media, det är stora faktorer. Låttexter till exempel där man ständigt glorifierar våldet och så vidare. Det är mycket av sådana grejer som spelar roll. Liksom. Så de här stereotyperna, de fastnar vid redan tidig ålder. Som samhället, ifall unga grabbar från tidig ålder får höra från samhället att de inte är värdiga nog, att de inte är bra nog, att de inte förtjänar få det lika bra ställt som alla andra, då är det klart att de till slut börjar se sig själva, betrakta sig själva från det, på det, från det perspektivet. Och det blir liksom som en självuppfyllande profetia. Och tyvärr, många av de här, nu det är kanske låter som att jag generaliserar och så, men de möjligheterna som ofta finns är antingen, de möjligheter som de själva ofta tror oftast finns är antingen sysslar med kriminalitet eller så blir du som Zlatan. Det är de möjligheterna, antingen det ena eller det andra. Så vilka signaler sänder man egentligen ut till unga grabbar som faktiskt vill åstadkomma någonting? Nu har jag sett att det är något fel att bli som Zlatan, men det finns andra möjligheter också egentligen. Så alltså, tillbaka till Frans Fanon, det han nämner är också hur den förtrycktes under, i Algeriet då, när Frankrike producerade Algeriet, så nämnde han bara att så var det mycket sen kritik åt att man ofta kritiserade Algerien genom att säga att det som skedde då, för det var mycket kriminalitet och så vidare idag också, då brukar man säga att det är ett medfött drag, det är ett biologiskt. Och vi ser det idag också, det är kopplingen vi kan göra. Folk pekar på den här personen och säger nej men det är något biologiskt, något fel på er. Det är något kulturellt betingat. Det är föräldrarnas fel. När i själva verket, den situationen, precis som det var i Algeriet, precis som lika väl idag, det vi ser idag är att det är inte fel på folket. Anledningen till att de är i den situationen de är i är för att det är fel på den koloniala situationen vi lever i idag. Så därför kan man inte heller säga eller peka på de här unga grabbarna och säga att, eller ungdomarna och förvänta sig att man ska åtgärda dem. Det som behöver åtgärdas är samhället. För det är ett samhällsproblem vi ser. Det är inte något förortsproblem vi ser idag. Det är inte fel på ungdomarna. Det är otroligt viktigt att vi poängterar och betonar det. Det är aldrig fel på ungdomarna. Det är fel på samhället som har svikit dem och som har satt dem i den situationen de är idag. Och anledningen till att det är så himla lätt, för det är rent internt också, så skyller man på varandra väldigt mycket också. Ungdomarna sinsemellan skyller på varandra. Och det är lättare att egentligen utöva våld mot varandra än att rikta sin frustration och ilska mot samhället som satt dem i den situationen. Varför? För som sagt, man lider av ett självhat, man lider av ett mindervärdeskomplex. Så Fanon han nämner också att när den förtryckte begår självmord när han dödar sin egen broder. Varför? Jo, för att han försöker döda sin egen självbild, tyvärr. Det är otroligt sorgligt verkligen. Så från Fanon till Zlatan, som sagt, alltså, unga grabbar får alltid höra att om du är för ett biologprogram, det enda du kan bli, ja, som, antingen som Zlatan eller välja den kriminella livsstilen helt enkelt. Och kollar man, därför tycker jag det är otroligt viktigt med representation i de offentliga rummen. Att man har folk, att ungdomar framförallt har personer de kan identifiera sig med. För att de ser att de ska kunna vilja bli som de tar de här ledande positionerna helt enkelt. Det är inte lätt heller, för i och med att man alltid exkluderas från offentliga rum och sånt.
Men hur som helst, för mig har poesin verkligen varit en väldigt, eller spoken word scenen varit en väldigt viktig plattform i och med att personer, dels för att jag når ut med mitt budskap, men sen också att personer ska kunna identifiera sig med mig och mina berättelser. För jag vet att det finns, när vi var uppträdde i Stockholm, i finalen i Stockholm, det kanske var runt 2000-3000 personer, vi var i Rinkeby. Och det var väldigt många personer som kom fram efteråt och sa, kom fram till mig och sa att de faktiskt uppskattade i och med att vi inte erbjuds de här scenerna. Vi erbjuds inte att tala om våra erfarenheter, dela med oss av våra berättelser. För när jag står här och pratar om mina erfarenheter, jag pratar inte bara mig själv, utan jag är röst om de röstlösa. Jag är röst om de som inte får den här möjligheten att framföra sina berättelser, helt enkelt. Och det är också viktigt i och med att man stärker tjejers, eller unga muslimska kvinnors, självkänsla och identitet. Så att... representation är otroligt viktigt. Och jag tror jag behöver avrunda just nu, men... Men bortsett från det så jag vill säga också att poesin också ett sätt tillbaka till rubriken till förra, till den här, till det här samtalet, är att poesin används som ett revolutionärt verktyg. Det är revolutionerande att kunna stå på en scen när man ser ut som en gör, för ens hudfärg, bara det är en revolution i sig. Att kunna stå på en scen och faktiskt framföra det man har framför, det är en revolution i sig. Så poesin har verkligen hjälpt mig att jag använder det som ett verktyg helt enkelt att nå ut med det jag vill nå ut med. Och jag hoppas att jag fick till en tankeställare, jag tänkte, och tusen tack för att jag fick komma och framföra den här texten. Tack så mycket.